Efter att ha fött barn i december i fjol har Marit Björgen nu på väg tillbaka mot världseliten. Comebacken avverkades tidigare i vinter men det är inte säkert att 36-åringen kommer att ställa upp under nästa års VM i finska Lahti. Känner sig norskan inte tillräckligt bra, då hoppar hon över mästerskapet. Jag åker inte dit för att kämpa om åttonde eller tionde platser. Om jag inte känner att jag har ett VM att göra kan jag istället kliva åt sidan och låta en yngre utövare delta, säger Marit Björgen till adressavisen. Marit Björgen har bland annat sex OS-guld och 14 VM-guld på meritlistan.